Varför tror ni att folk hatar er? De får gärna hata som de vill. Varför hatar ni dem då, Henrik? Ja, det finns många som inte är som oss, som på olika tv-program och så här. Mm. Då säger vi istället så här. Varför älskar folk er då? Vad frågar du? Nej, men det är så otroligt tråkigt svar. Så där säger sportmän. Säg något bra istället. Varför tror ni att folk älskar er? Okej. Okay. Jag ser verkligen fram emot att få se er uppträda. Ni ska köra en låt som heter Whirlwind. Och det är nästa del av toppen. Säg några korta ord bara. Varför ni tycker att man ska stanna. Och så vänder du micken uppåt. Nej, det har jag ingen aning om varför man ska göra. Inga säljande argument alltså. Då tycker jag i alla fall att jag... Eller Håkan, ska du säga någonting? Stäng av. Mardrömsintervju såklart. Jag vet inte, vem ska man tycka mest synd om här? Ja. Mårten Andersson också. Det sas ju, det här ryktet om honom, va? Vadå för något? Ja, men att han låg med Mel B i Spice Girls. Jag snackade som det. Nej, jag har inte legat med Melanie B. Och inte med Emma Banton heller. Baby Spice. Men båda två var på ett hotellrum, Sheraton, när vi var i 20-årsåldern. Och jag jobbade på ZTV som programledare. Och hade intervjuat dem. Och sen så hamnade vi på deras hotell. Och de ville att vi skulle fixa gräs till dem. Och sen så ville de att vi skulle typ ligga. Men det blev inte så. Jag hånglade med Melanie B. Längre än så gick det inte. Mårten är hans då, som har kommit så långt i livet nu och leder det här Raw och alltihopa. Så det har gått så bra för Mårten. Men här, när han säger, säg något bra istället. Ja. Mm. Det som journalistisk teknik är ju så där. Men det är så två världar som möts. Han med den här Tintin-frillan och ljusblå liksom. Ja. Och bra hållning. Och så sitter de där. Det är verkligen colliding worlds. Så det är ju sällan det funkar. Har du något som Jag tror inte Mårten tänkte, vad vill jag ha ut av det här samtalet? Innan han gick in. Och så brukar ju Fredrik och jag tänka. Vad vill jag ha ut av det här? Hur vill jag känna när jag kommer ut ur det här rummet? Jag tror att han leder mycket. Det är ganska långt från dagens Håkan Hellström, måste man säga. Den här skinande individen. Kan man tänka sig att redan här att Håkan är ju en fantastiskt trevlig man, men att det är lite sektledaren Henrik Berggren som gör att de andra i bandet blir lika mångstyriga som honom? Kanske, på något sätt. Kanske. Han vill, det finns ju ett klassiskt klipp på Henrik Berggren när han, från den här tiden de intervjuar honom. Han berättar och han ligger i sin säng i sin lägenhet och så säger han bara, jag jobbar som tidningsbud och sen insåg jag att om jag går upp för den här trappan då tjänar jag 3 spänn, då kan jag köpa en banan. Och vad ska jag med det till? Vad ska jag med en banan till? Så sa han upp sig. Det var en bra imitation faktiskt. En av mina bättre.